Okay, sista, uppgiften i det här avsnittet då. Moster Mia startar en bilfärd från Stockholm klockan 7 för att resa till Umeå. Hon kör som vanligt mycket sakta med medelhastigheten 60 km i timmen. Klockan 9 upptäcker morbror Hugo att moster Mia har glömt katten. Han åker iväg till sin Porsche och håller medelhastigheten 90 km i timmen för att köra ikapp Mia. Använd graferna och besvara följande frågor. Du ska prova. Fadern då. När hinner Hugo upp Mia? Så vi ser att klockan 7 är den röda. Och klockan 9 är den då blåa. Så den här är Mia. Och den här är Hugo. Man säger så. Okej. När hinner Hugo upp Mia? Och det är det ju. Efter hur många timmar? 1, 2, 3, 4 timmar. Alltså klockan 13.00. Okej. Hur långt från Stockholm är Mia då Hugo hinner upp henne? Så har vi redan där. Körsträckan är ju 360 kilometer. Så B, 360 kilometer. C, anta att Hugo istället startar redan 7.30 och kör med samma hastighet. Rita en ny linje som visar detta. Här börjar Hugo nu då. Här. Jag kan använda en annan penna. Grön kanske. Så här börjar han. Och varje timme så hinner han 90 kilometer. Så varje timme. Där är redan där. Han är redan i kapp henne. Okej. Varje timme. Så här är det. 90. 180. Där. Så om vi följer den här då. Okej. 1, 2, 1, 2, 3. Okej. Ja. Det. Nej. Ska ta blå igen. Det. När hinner Hugo i så fall upp Mia? Och det är ju 8.30. Klockan 8.30. Mm. Och då i E. Hur långt från Stockholm är Mia då? Och det är bara 90 kilometer.